Hej på Rockan Magnus vlogg. Idag så är det den 3 augusti, klockan är 21 och jag har precis vaknat och ett frukost så. Och ska nu hem till min farfar. De ringde mig igår och bara, hej våra älskade barnbarn, kan du snälla komma lite krypspär här med oss imorgon, vi kan träffa dig. Jag bara, ja absolut, absolut. De bara, ja någon på förmiddagen. Jag bara, jag har varit klockan 12 nu varje dag i 2 veckor. Förmiddag är liksom innan 12, så jag bara, måste ställa alarm. Jag bara, han kommer mellan 12 och 1. Så han bara, kom vi 11. Jag bara, nej, 12 och 1. Okej, det blir bra. Så nu ska jag åka dit nu då. För att alltså jag, gud. Jag vaktar så sent. Men jag ska falla dit nu. Idag är egentligen inte så jättehändelserik dag. Eller en dag som jag egentligen inte skulle ha vloggat. Men eftersom att jag satt och vloggade, jag satt och redigerade och liksom hålla på att uppdatera och sådär. Jag har försäljat upp 2 andra videos under tidens gång. Men jag vill ändå liksom vlogga för att det är kul med sommar och lalala. Så idag vloggar jag liksom även sånt där. Världens mest händelserika dag. Just för att det är kul. Så här ser en dag ut där jag egentligen inte hade vloggat. Nu kör vi. Hej älskling. Jaha, det är du. Jag ser mars. Jag ser mars. Vi bor inne. Vi. Jag tar också det. Om du tycker om Korsberg. Det är de 2 modeller. Massor med, massor. De är reda, de är akta på taggar. De kan smaka och det är okej. Plocka om du vill. Ska jag lägga den här lådan? Ja, det är bara nej. Jag bara. Vill du ha stolen? Nej. Vill du sitta vid dig? Nej, det går bra. Vill du sitta på hinken? Jag brukar sitta på vingen. Nej, det går bra det då. Säkert? Ja, det går ju. Den andra modellen, de är reda va? Jag tror de här är godare. Ja, testa. Jag kommer titta med dig. Nej, fan. Varenda dag går jag med Babi till vårdcentralen. Att de lägger om den här foten, va? Ja, oj. Och vi var igår. Alltså måndag, igår, imorgon på fredag. Igår när vi var där kom Tove med Loppan. Jag var förvånad att, hej, pussas på en gång. Det är normalt, va? Men Loppan hade någon sår på båda händer. Ja, hon var uppe med cykeln, som Babby. Och ramlade från cykel. Jag hann inte fråga eftersom hon gick direkt till den här sköterskan och så vidare. Men det händer, va? Om man inte gör någonting, då kan inte hända någonting, va? Och ni när har bara träning, när jag har något sånt till exempel till pappa, ja, öppnar. Och det är kanske någon meddelande. När jag vill kommentera eller svara till det, då, vad gör man? Här skriver du. Där i mitten, aha. Såg du? En gång till, jag ska anteckna. Där det står AA. Nu har Pontus gick hem från Norras landställe. Då skickar han en bild här på hur många steg. Du kan trycka upp bilden också om du vill se tydligare. Kan du se, han har gått 3 mil liksom, wow. Han går mycket, va? Men har han någon stegmätare eller hjul? Ja, det finns i mobilen som han har. Så därför han behöver själv inte manuellt räkna, va? Nej, men jag tror han räknar det 40 000 steg. No. Och sen skriver han så här, Pontus gillar att gå. En riktig stegsamlare. Okej, när jag läser det här, då är det här i mitten. Ja, det är så AA. Det är AA, ja. Det vet du, tanken bor, och när jag skriver, och när jag skriver något, och hur skickar man det, då är det... Jag kan skriva såhär, åh vad kul, kul. Och när jag skriver klart det, då trycker jag på den där trekanten. Den är trekanten skickas. Det här var en tjej som var servitris, hon kom hela tiden med champagne, va? Men vi var där alltså, det är autentiskt, va? Och den efter, det var tredje dagen, det var också, det var annan party. Det stor hotell, som Grand Hotel Pup, där var på terrassen, var det bara också för journalister. Det var den där damen som bjöd mig.
De är från Prat och de organiserar de tävling för nya regissörer. 10 yngre regissörer från hela världen. Och en av dem var svensk också. Herr Pontus vill kocken, han kör kyckling. Berest också i det här. Det var från Ukraina och jag med Babi, det kände Babi väl. Ja, det var dem. Det var en journalist från Karlovy. Honom träffar vi varje år, det var jättetrevligt. Uh-huh. Den här tjej jag hälsar på när vi kommer till Prag, de har kontor där. Annika, det är Europa. Ja, det är Europa. Ja, när vi firade någon din födelsedag. Ja, jag tror jag fyllde 2. De har några present. Vi blåste 2 år. Nej, eller 3. Nej, 2. 2. Han är pappa. Det är pojke, va? Ja, han är jätteung. Det är här på backen. Mm. Det är Pontus, va? Ja. Det var här på trädgården. Ja, det här var när du var liten. Vi var nog i en kedja eller någonstans där. Ja, vid Älvsjö. Så lär vi simma. Ja, jag simmade i tävlade. Och mamma hör Emilia, pappa, Pontus, stor pojke eller mm. Det här är någon party hemma. Ja, jätteglad. Du var alltså det. Ja. 5 år. Ja, det måste vara det. 5 år. Sen är det dopet på Emilia kanske. Ja. Pappa var som pojk, va? Det Emilia, här Pontus är halvnaken. Han trodde det är tråkigt i kyrkan. Det är Jesper. Mm. Titta. Vi börjar här. Mars 2006. Det var det hos oss och somnat kanske på mig. Att vi verkar ha varit det med Pontus, båda. Nu räcker jag faktiskt ihåg. Kommer du ihåg? Ja. Det var Magnolia. Det kom jag också ihåg. Det var party som de fyllde år. Mm. Massor med kompisar. Mm. De började skola. Ja. Fräken, de satt bredvid fräken på den där, i den där salen. Det var den dagen som började skola. De i den hotellet jobbade som hjälpte med dem i reception. Ja, jag kommer ihåg det. Det var roligt. De var ung, men de vågade göra det här. Vi köpte en cykel till Pontus, men vi hade den här innan vi kom med den. Och Emilia har testat den där uppe. Det var kanske present till Pontus. Ja, det var i februari. Det var också någon party hemma. De med mamma, de har någon krona. Jag tror det var kanske din födelse där. Ja, jag tror också jag fyller år. Eller, Pontus med pappa. Det här är det. Ah! Ja, de gör kanske något hos oss av någon tränat eller skrivit. No? Jag vet att de har använt mycket sudgummi. Det var hela tiden. Du skrev 2 bostäver direkt suddat. Va? Det minns jag. Nu har jag aldrig sudd längre. Du behöver inte, men då gjorde du det. Det minns jag det. Vadå, är det äkta päls? Ja, ja. Den är sydd av de små... Va? Små, som mus, som häst. Uh-huh. Det var, hon har den kanske där uppe på vinden. Det är en sida av tusentals små. Numera använder man inte det här. Ahoj, Katarzynko! Ahoj. Vad gör du? Katarzynka. Jag är inte Katarzynka. Jag tror det säger du Katarzynka. Jesus Maria. Jesus Maria. Du tittar på mig eller filmar mig? Ja. Gör inte det då. Varför då? Du är jätterolig. Jag är jätterolig. Hur mår ditt ben? Ja. Hur mår det benet? Ja, det gör ont. Åh, stackars dig. Imorgon går vi till syster igen klockan 10:30. Ja. Och sen blir det uppehåll till måndag, tisdag, nästa om länge. Du blir galen. Ja. Det är 2 veckor. Det är lång tid det här. Vi trodde inte att det blir så lång tid. Ja. Så jag precis kommit hem och ska gå ut och gå med den här lilla sötsen. Jag hade kanske 25 minuters material på när jag och min far fick kolla vad jag ville. Jag vet inte hur mycket jag skulle ha bort av det. Kanske inte askul att se.
Men i alla fall, nu tog hon taschen då. Och när jag var på väg hit så fick jag ett kik med en pappa i vår gruppchat. Jag är sugen på Vespa. Jag tror jag köper en Vespa nu. Och mamma bara, nej! Mamma är jättemot motorcyklar. Så hon är en akutläkare som vet hur hon säger. Hon ser alla skador som kommer in. Motorcyklar, det är därför jag har mopedbil liksom. Men jag får köpa en Vespa. Så han bara, jag gör det nu. Hon bara, nej! Fan, vi får se om han köper eller inte. Gör det så att han ska köpa det. För att om han köper det, det kan min brorsa av Vespa. Om ska jag få mopedbilen. På en tar moppekort nu då. Han ska göra provet på måndag. Får vi se om han klarar det på första som jag gjorde. Eller om det tar lite längre tid för den där lilla grabben. Så klockan är 9 och jag är hemma från träningen nu. Alltså jag är helt... Det är spöringande, seriöst. Eller det har jag inte ens sagt, förlåt gud. Den här vloggen kanske blir lite all over the place. Jag vloggar inte innan jag skulle iväg. Jag var på handbollsträning på utefys. Och det är spöringande, seriöst. 2 timmar. Men det var inte, alltså jag fick jävligt ont i benhinnan och vaderna, men jag hade liksom koll på min andning, så därför blev det inte jobbigt. Vilket var jävligt nice, det blir som lättare och lättare för varje gång. Men nu så är jag dyngsur för att det spärrar henne så jävla mycket. Jag hoppas att ni kan se, jag tror inte ni kommer med. Men jag, alltså jag kommer typ på urinvägsinfektionen för att känna nu, alltså jag är så blöt. Jag hoppas verkligen att du kan uppfattas på kameran. I alla fall, jag ska gå duscha nu. Så hörs jag väl sen om det. Gud, jag ska ha så här massa balsam och inpackning och grejer. Här kan jag se mitt hår förresten, det är helt hängs ut. Och så här ansiktsmask och grejer. Så bara rehabba efter denna blöta träning. Så, nu har jag duschat och bytt om lite där. Och ligger nu bara och slipar på den sista bitarna av min inköpslista. Inför min brunch då. För imorgon efter jobbet ska jag åka iväg och handla alla grejer i brunchen. Det blir så kul! Jag måste gå upp ganska tidigt imorgon. Och jobba. Och därför, alltså jag kommer snart klockan 4 natt. Jag måste upp klockan 7 typ. För att jag kommer få 3 timmar sömn och alldeles grejen imorgon. Men jag måste väl avsa vloggen nu för att kunna redigera och ladda upp den så fort som möjligt. Så ja. Hoppas att de har en video. Så hörs vi imorgon.